Kanske. Ta ESM drones på den andra basilisken. ESM drones på den andra basilisken. ESM på Servants Lord. Kom igen. Ja, nu tar det lite bättre. Nu börjar det pressa. Ta njuta den där andra basilisken också. Har vi point på tängen eller? Nej. Ja, nu får. Fan, jag får inte in min jävla skit. Det sitter två av oss utanför wormhålet. Hoppa in nu. Ja, det är min bubblare. Han får raps nu. Kan njuta tängen? Varför får han... Hur kan han få... Njuta servants lord. ESM drones på lord servant och servant lord. Ja. Sätt njuts på servant. Vi går ner. Tängen är på. Bubbla. Jag har ingen bubbla, jag måste vänta på sak. Och så tar vi nästan spread point, basilisken. Spread point. Servant Lord är pointad. Jag har pointad Servant Lord också. Jävlar, där gör det ont. Min Raper kommer att gå nu. Ja, broadcasta. Jag är dobrätt. Jag blir alfad. Ta en sekund. Lord, ja, broadcasta där. De fan heter ju likadant allihop. De heter ju likadant allihop. Fan, jag slutar kapsen. Tänk webbad. Lord Servant är pointad och webbad. Fan, ingen kapsen. Är någon som har pointat Tengun? Ja. Jag har point på Tengun och webb. Ja, perfekt. Lord Servant Ingila, ta han först nu då. Ni ska... Vänta, bägge två. Du måste broadcasta. Jag har broadcasta en gång. Jag broadcastar igen, nu gick han igen. Tar vi nästa Gila. Broadcastad också. En och en halv minut så kommer bubblan igenom. Han är pointad den också. Och så har vi Tänge, ja det är bara en kvar sen ja. Tänge fick smitt tror jag. Tar vi Tängen. Kom igen, ta Tängen, njutan. Han behöver säkert lite njut på sig. Och så ESM bara på sista podden där. Vad är ESM? Har vi tackel på podden? Uppenbarligen inte. Han dog.